Maktmänniskor är ofta otrygga individer med svag självkänsla och behov av att hävda sig. Medarbetare, till exempel, som är för duktiga blir därför ett hot. Det som inte går att styra och kontrollera känns skrämmande. Bakom en ibland bufflig och tuff attityd möter man en liten, rädd, osäker människa. Kanske några som lyssnar på mig minns boken Maktmänniskan i församlingen. skriven av Edvin Lövås en själavårdare med stort förtroendekapital och lång erfarenhet. Jag återvänder allt som ofta till det han skrivit då jag med sorg och förfäran ser att församlingsmiljön ibland ödeläggs av såna här krafter. Den kristna gemenskapen, som skulle vara en försmak till himlen, blir snedvriden och förfelad. Då det gäller andliga ledare som trycker ner sin omgivning och använder härskarteknik kan det ge känsliga medlemmar riktigt djupa sår för resten av livet. Brist på empati, andlig omognad, obefintlig utbildning i ledarskap kan vara några förklaringar. Och Osäkra människor bevakar gärna sitt revir. Rädslan för konkurrens kan bli upphov till det mest konstiga beteende. Fruktan är verkligen en destruktiv kraft. Den som är trygg i sig själv och trygg i sin kallelse orkar vara generös mot andra. Den som styrs av fruktan ser ständiga hotbilder. Det som brinner av längtan att göra något medlemmar med helig entreprenöranda, upplevs som besvärliga. Spontana böninitiativ ses med oblida ögon eftersom de kan skapa splittring i församlingen. Profetiska budskap tillåts inte att frambäras fritt i gudstjänsterna. Sånt måste först kontrolleras och godkännas. Och den osäkra pastorn klarar inte av att en gästpredikant får med sig lyssnarna, frambär ett budskap som griper och hänför församlingen. Då är liksom hans egen auktoritet hotad. Om ledarskap utövas med fruktan som ledstjärna, läggs liksom en våt filt över det andliga livet. Människor tröttnar förlorar entusiasmen, krymper istället för att växa blir på sin höjd tysta bänkvärmare. På senare årtionden har kyrkliga kulturer skapats där den starke ledaren hyllas och ställs i centrum. I många sådana sammanhang är församlingsdemokratin nedmonterad. Även det kollektiva ledarskapet. Det är en som håller i taktpinnen och, och som vänjer sig vid att aldrig bli oemotsagd. Han har ju Guds mandat, han hör från Gud. Och att ifråga detta kallas ibland för upproriskhet. Ja, pendeln svänger åt olika håll. Det här är nog en reaktion på det gråa, otydliga och menlösa ledarskap som ibland gjort församlingen till en farkost utan roder. Men jag tror inte att det är en bra utvecklingslinje. Erfarenheten visar att det ofta slutar olyckligt. Makt gör nämligen något med människan. Förr eller senare blir det ofta dikeskörningar, och ingen vågar ingripa förrän det gått för långt. Jag har också sett hur brinnande pastorer hämmats och brutits ner av maktmänniskor med säte i styrelserummen. Personer som vill hålla ledaren i ett hum och, och gör att han hon inte blommar ut i sin andliga tjänst. Pastorn förvandlas till en springpojke. Svans istället för huvud. Det finns sannerligen diken på båda sidor om vägen. Kanske avarter frodas därför att vi saknar riktigt goda förebilder. Vad tror du? Kristenheten längtar nog efter frimodiga och kallelsemedvetna, andefyllda präster och pastorer. Ledare med en levande vision från Gud. Som utövar ledarskap genom en förkunnelse. Lyssnarna känner är ett tilltal från Gud. Som lever i bönens atmosfär och liksom drar ner himlen över församlingen. Som är starka Genom att våga vara svaga och sårbara. Inte härskar utan tjänar i kärlek och ödmjukhet. Är öppna och transparenta, prestigelösa, mottagliga för korrigering. Och alltid aktar sin broder för mer än sig själv. Himlen TV7 är en fristående och samfundsoberoende tv-kanal som inte får något statligt mediestöd. Kanalen finansieras helt av privata gåvogivare. Uppskattar du våra program? Skulle du vilja ge en gåva till kanalens arbete? Information om hur du ger din gåva finns här på skärmen. Och jag vill säga tack för din gåva och Gud välsigne dig.